Hallå allesammans och välkomna ska ni vara till Bloons här på min kanal. Och nu ska vi utforska lite i rymden här i Bloons också, tänkte jag. För den här banan har jag aldrig kört någonsin. Och jag tänker att vi kör den på osmällbar. Alltså det här kommer bli, ja, det är det svåraste som finns här. Och de kommer då åka här och så kommer de åka runt lite. Och så nu tar jag kan inte exakt banan. Vill jag ju märka lite hur de åker. Så detta kommer bli väldigt intressant. Nu kör vi på det absolut svåraste uppdraget med videon, att vi ska klara detta nu också. Så det kommer att bli intressant. Vi kan nog bara sätta ut på planeterna, ser det ut som. Eller vad är det för någonting? Är det typ för båtar här? Nej, det är det inte. Kan man ha en flotte där? Nej, då kan man nog inte bygga här helt enkelt. Utan då är det liksom, ja, bygga eller sätta ut apor, för det är någon speciell yta, helt enkelt. Så vi sätter väl ut en ninja då. Och då kan vi sätta ut den här i början. Och nu har vi på det absolut svåraste. Så att nu grejerna är ju lite dyrare. Och så. Så att vi får hoppas på det bästa här nu. Och vi har ett liv. Ett enda liv liksom. Så att det, det kommer att bli intressant. Men jag tror att den här kommer ju kunna köta upp det väldigt bra. Så vi ska se lite hur det funkar. Vi matar på bara. Vissa boomsbit. Den är ju bra för att bli distraherade. Det kan vara ganska bra. Jag vet riktigt, vi vill få ut en sån här apby också. Rätt så tidigt, så att det blir billigare med upgrades. Jag vet inte hur länge den klarar sig. Det kan ju ta en del här, så att vi ser hur långt den klarar nu. Den är ju rätt så stark, den apan. Så att jag tror den kan ta rätt så mycket. Så ska vi ta den här apbyn här. Den kostar 1,9. Den är väldigt dyr, osmällbar. Den är ju inte, alltså, ja, det är liksom spelläget då, eller svårtskalan heter osmällbar, men det ska ju vara möjligt. Jag har klarat den osmällbar innan, tror jag, en gång för ett lite tag sedan. Det var inte på inspelning dock, men nu hoppas vi att det funkar. Och gud vad stor den är. Den här gick den inte att ha på, va? Nej. Den gick, men inte denna. Så den här gick, då vill vi ha den så långt ut på kanterna som helst. Så den är lite begränsad. Men där är den helt perfekt, tycker jag. Där är den jättebra. Där är den nu typ i mitten. Så nu är den lite billigare att upgrada här, så det blir jättebra. Vi måste tänka på ut någonting mer. Någonting som kan ta sådana bly, kanske. Vi kanske vill ska ha en. Så vi testar en kanon bara för det var länge. Jag tänkte sätta ut en sån här aplärling. Det kan vi också ha, men det var länge sedan man hade en kanon. Vanlig, hederlig kanon. Så vi tar ut en sån. Så ska vi använda den lite här. Det kan bli intressant. Okej. Vi matar på mer under. Det ser bra ut. Det ser bra ut. Den fixar detta snyggt än så länge. Frågan är vilken upgrade man vill köra nu på grejerna här. Så vill man ju få ut den. Vi måste fixa en så kallad bananodling också. För att vi ska ha en chans att klara det här. Vi måste få ut mer pengar där igenom. Vi kan ju köpa den här. Kasta ut en sekundär. Jag tror den ska vara rätt så kraftfull. Så, nu är den väldigt kraftfull. Den får 4 där. Den vill vi också ha. Men den klarar sig nu ett tag. Den kommer köta på riktigt bra. Frågan är, vill vi ha någonting här? Kanske den får 9. Sen borde vi nog samla till annat. För nu är den ännu bättre. Så nu är det bra. Frågan är nu om vi ska fixa en så kallad bananodling. Den måste vi nog ha på någon meter. Jag tror vi kan klara på en sån. Som vi fixar riktigt bra. Eventuellt 2. Men en är i alla fall riktigt bra att ha. Vi kan ta den på den. Det verkar inte. Vi kan nog inte ha dem alls. Jo, här gick. Kan man ha på solen här. Jag får testa lite och se var den kan vara. Den kan vara på den. Men inte. Jo, här kan den vara. Jorden här verkar man inte kunna bygga alls på. Den verkar vara väldigt så här. Det här får inte vara. Ska vi se om vi kan trycka ner den någonstans här nere. Eller måste den vara i mitten? Den är väldigt kräsen på plats. Här. Nu blir det bra. Nu går vi längre ner. Så får vi med hela raden och den är med där, så är den billig. Den är rätt så viktig, för vi kommer få en hel del pengar från den sen och den kommer hjälpa oss mycket. Jag tror det räcker med bara denna som bananodling. Så får vi en massa pengar här. Det blir riktigt, riktigt, riktigt bra. Okej, nu fortsätter de och köttar vidare. Ska vi se. Vi får ut massa pengar. Vi kan fixa så att få mer radio. Det är jättebra. Sen måste vi fixa massa andra grejer. Där borta kan vi ju. Här, alltså om de nu åker typ. Att de åker bort hit. Så kommer vi nog vilja ha en sån här. Upplärlingar. Som en vind som skickar tillbaka dem. Jag tror det kan vara smart att ha där bak. Kanske till och med på den månen där. Om det får plats. Nu håller jag på att köpa väldigt mycket på denna bananodlingen. Men vi kommer få så mycket pengar av den. Så det är bra och att ta den bra helt enkelt. Okej. Ska vi samla efter en supermonkey nu kanske? Så att det kommer igång. Nu har vi råd med det. Och det går inte att ha det på den här då. Nej. Då går det nog att ha på den där. Undrar inte om man kan ha en flotte på den. I och för sig kanske man kan köpa andra grejer i den här listan här. Som kanske man kan ha någonting där.
en flyttbar sjö. Jag vet inte om man kan sätta ut en sjö där. Men, jag vet inte. Men ja, lite utmaning får det väl vara. Men där ser det ut att vara vatten. Har det inte gått att ha en båt där? Jo, det gör det ju. Men går det inte att ha en flotte där då? Men då borde typ de kunna stå där. Jag tänkte väl, då kan vi ha apor på de här och så måste vi ha vatten på dem. Eller om vi sätter ut en flotte, det får vi ju se. Men vi ska se här nu, vad borde vi köpa nu? Vi borde nog hålla lite i pengarna. Så att vi köper på vidare och hoppas på att vi klarar de här 85 rundorna. Det kommer ju ta en liten stund, vi ska se. Vi matar på mer, så kan vi nu köpa den för 3 och 5 där. Den är riktigt, riktigt bra. Vi behöver inte så jättemycket räckvidd än. Så vi får se. Men det ser bra ut, det ser bra ut. Vi kan nu köpa den nu. Så. Köper vi den så de är ännu snabbare och starkare allt möjligt. Frågan är nu vad vi ska spara till. Den på 4 där borde vi fixat. Ska vi se. Så vi matar på med under. Bra, det ser bra ut detta. Ja, men okej. Okay. Vi kan nu köpa den där nu. Sen så kommer vi nog vänta lite med den på 15. För det kommer ta ett tag. För oss att få den helt enkelt. Men vi matar på lite mer här nu. Vi matar på. Vad kostar den här nu? Den kostar 5000 där. Vi kan köpa den där. Så kommer den nå riktigt tidigt. Så kan vi köpa den där också. Så kan vi ta den också. Bara så du kan sända kam och så. Köpte vi riktigt mycket grejer. Okej. Okay. Går det att ha en flotte precis bakom där? Det går inte att ha en alls. För det är så små vattenytor. Så det går nog inte att ha en sån på denna banan. Så att vi får utnyttja dem till båtar. Vi kan sätta ut en sån här båt. Den kan ju skjuta rätt så långt sen. Här nere kan vi ha den. Så kan vi köpa den. Så hänger de med riktigt bra. Jäklar, nu har vi en jättebra båt också. Som hjälper till och skjuta helt enkelt. Så nu ska vi bara se här. Vi kan köpa den som distraherar dem. Så kommer de bli lite söligare där. Det kan nog vara bra. Vi får se. Jag har nästan glömt att man kör på den här jättesvåra. Då kan vi fixa till den så den är ännu bättre. Nu matar den nu 3 sådana grejer istället. Så det är helt fantastiskt. Okej, nu ska vi se. De har inte kommit så långt än. Så det är ju ganska så lugnt. Den kan vi köpa nu så att den har sån megastråle där. Bra. Jag vet inte, den på 5. Den ska vi nog vänta lite med, tror jag. Tills vi har lite mer grejer. Ska vi köpa den för 9 där nu kanske? Vi kan nog spara till den, tror jag. Det kan nog vara riktigt nice. Så vi köper den nu. Så blir den dubbelt så stark här. Okej, det går ganska så bra. Gör det. Vi kanske vill ha en magiker här i början. Vi kan ha en eld edition här. Den tar ju rätt så mycket här i radan. För den är ju med i den. Jep. Kan vi köpa lite här. Den ska vi ha. Den. Så. Nu har vi en eld där också. Som hjälper till om det skulle bli lite kaos. Ja, detta är nice. Nu kommer ju en liten bit ju. Men ja. Jag tror vi kommer fixa detta rätt så bra. Sen vill jag ju ha en magiker här bak. Tror jag blir ganska så smart. Så får vi plats med mer här sen. Med den vindgrejen där så kommer de bli tillbaka skickade om de skulle ta sig dit. Så vi får se. Vi kämpar på. Vi kan sätta ut en sån här apa till kanske. Där kan vi ha den. Köper vi lite på den. Lite mer räckvidd så den kan ta lite tidigare. Det kan vara ganska så smart faktiskt. Så får vi se hur det går. Men nu är det med den ytan här. Båda ska bara testa så man kan sätta på solen. Nej, då är de sönderbrända såklart. Så att så är det. Vi får peppra på här. Kommer de att fixa detta? Eller kommer de inte? Nu har vi 10 000. Nu kan vi köpa lite mer här, så ja. Det är ju bra. Kan vi köpa den också? Nu borde vi kanske... Ska vi våga? Vi går efter den på 15 där. Jag vet inte riktigt. Det är ju en liten bit dit. Okej. Vi kämpar på vidare. Och det här... Kommer de? Ja, okej, de kommer i sådana små omgångar nu. Okej, där kommer sådana... Blåa grejer, de fixar vi rätt så bra hittills. Alltså hittills så har det gått väldigt bra. Nu kan vi köpa den på 15, nu kommer vi få väldigt mycket av den. Får vi 1 och 2 och sådär. Jag trodde det skulle vara kanske lite mer utmaning nu när vi ändå köper osmällbar. Men vi vet inte, det kanske blir jättesvårt snart lite längre fram i rundan. Då kan vi lika bara köpa den nu så de verkligen kan ta sönder alltihopa. Vi behöver inte den nu egentligen, men det är lika bra att ha den så har vi den. Ska vi mata ut lite fler grejer? Vad ska vi ta nu för någonting kul kanske? Någonting kanske inte brukar ha så mycket. Kanske en boomerang kan vi ha här. Ska hjälpa till, den är jättelång sån här räckvidd också. Så det är väldigt smart. Sen kan vi ju köpa den kommer på. Den är väldigt bra. Så fixar vi upp denna lite här. Till den editionen där. Skönt.
Nu ska vi se hur det går för dem. Vi testar lite nytt. Även fast det är på en väldigt svår svårighetsgrad så kan det vara ganska kul. Okej, de fixar detta alldeles galant. Bra. Kan vi sätta ut en supermarket till så vi försäkrar oss att vi kommer överleva detta. Ja, men det är så bra ut. Vi fortsätter. Tar vi den också. Nice. Alltså, man hade kunnat göra det svårare om man begränsar sig med apor, men annars har vi det absolut svårast nu i alla fall. Frågan är om vi ska gå efter en sån här mega nu för 25 000. Jag har inte riktigt tänkt på det, men det kan nog vara smart. Var den här full? Ja, den var helt maxed. Bra. Då köper vi en sån på 25 000. Nu jäklar alltså. Nu kommer en sån, okej. Det kan börja komma lite röda såna nu, så det kan bli lite svårare. Vi får se. Vi matar på mer. Vi köper en sån. Nu går det bra här. Ah, de kommer inte längre än. Vi får se vad som händer. Vi kämpar vidare. Nu kommer det lite sådana små rushar här. Ja, ah, de får nog mata på lite mer. Så vi sparar lite pengar och ser hur det går helt enkelt. Och det ser ut att gå ganska så bra än så länge. Men de försöker här pressa. Man ser att de kommer en liten bit. Nu kommer sådana där. Oj, oj, oj. Okej. Nu har vi väldigt mycket pengar här ser jag. Men vi kan ju köpa den där då. Nu har vi tre sådana galna apor där. De har ju väldigt brutal räckvidd också. Okej, de ser ut att... Vi borde fixa någonting här bakom. Nu kommer det lite fler sådana. Okej. Vi borde fixa en supermarket till här kanske. Får inte de plats här? Jo, där fick jag en plats. Det är bra. Då fixar vi upp så vi har lite här bak också så de... Ifall de skulle komma... För de tar ju inte här borta, men det gör ju denna. Så det är bra. Kom igen nu då! Kämpa på. De skjuter på bra. Vi bara matar på rundor nu känner jag. Men de köttar riktigt bra. Den har vi inte heller maxt. Men det är bara att vi får förmåga av den. Men det kan vara kul att ha. Varför inte liksom? Jag har sett många av er vill att jag ska använda den här blomkvarnen. Vi kan ju använda den lite grann också. Den har jag så att vi kan få den väldigt dyr. Och så kör vi på detta hållet här. För då är det någon som kommenterar att... nej, så är det inte det hållet. För förra gången när jag använde den så är det åt andra hållet. Så nu kan vi köra på det här hållet istället. Nu tar den riktigt mycket där. Nice! Ah, nu såg jag in en sån blå. Man måste stå, den bara åka rätt in där. Det är ju galet nice. Nu kan vi köpa den där. Okej, nu matar vi på ännu mer. Oh, den suger såna jättestora. Kolla, den tog fast de röda där. Den är helt galen ju. Den måste vara riktigt bra. Vi kan ha en sån på andra sidan också kanske. Vi ska se, vad har vi dem? Vi har dem där. Kan vi sätta en här på denna sidan med? Köper vi en sån maxt. Så hjälper den till där med då. Okej, det ser bra ut. Vi är så länge på snart på runda 75. Då är vi bara 10 runder kvar snart. Får vi se hur det går här. Jag tror den är så stor röd. Det är så galen. Okej. Jäklar. Den är helt galen. Ja, det är bra. Den suger fast den. Vi kan köpa den här för 28 000. Den är extremdyr. Det blir så att alla i raden här blir mycket starkare i 10 sekunder. När vi klickar på den apan där. Då skulle det bli kaos så trycker vi bara på den. Det är det dyraste vi köpt nu. Det är en helt max upgrade. Det är nice. Ooh, nu kommer de långt. Det blir det lite utmaningar. Men det är bra, då sätter vi bara ut den. Kan ha en här ner också. Kan man smart ha lite utspritt så här. Så de kan ta lite överallt här. För de kommer ner lite här med. Ser det ut som. Okej. Vi kämpar vidare. Åh, nu tog ni fast den. Jäklar. De är helt galna de här. Nice. Okej. Nu kommer det mycket kamosar. Men de klarar det. Vi kan testa en sån när det blir lite mycket snart. Nu kan vi ta den. Bom! Nu ska de bli ännu snabbare och starkare. Åh, jäklar vad de skjuter. Okej, det är bra.
Nu har vi 30 000 här. Det går bara upp hela tiden. Men den här, så kan vi köpa denna här för 21 000. Nu blir den sån här extrem stor. Oj. Jag tänkte klicka på den nu. Borde den skjutit någon mega missil där. Bara den. Kan man ha någonting på den lilla månen där? Ja, vi kan ha den där. Då kan vi köpa en sån på den. Så den skickar tillbaka om det skulle bli någonting. Okej, men det ser bra ut. Det ser bra ut. Kan jag klicka på den nu? Nu blir det lite mycket. Ja, de fixar detta. Kom igen. Ni fixar det här. Det är inga problem. Klicka igång en till. Ska vi se. Vi är redo för att använda de här grejerna. Vi klickar på den nu. Den förmågan. Klicka på en sån. Blir den stark. Nu har vi alla såna i max upgrade. Okej. Kommer man såna. Vi klickar på den. Så den blir jättesnabb. Vi tar ut en fågel som matar på. Åh! Döda dem! Vi ska testa att se om man kan vinna utan att köpa någonting. Oh, nu kommer det jättemycket här. Nu kommer finalen! Oh, jäklar! Fixar de detta? Oh, vi klarar den på osmällbar! Min första osmällbar video. Vi kan nu köra ännu extremare banor sen i framtiden när det gäller osmällbar. Så glöm inte att gilla videon om ni tyckte den var bra. Prenumerera om ni inte gör det, så får ni det bättre än bäst. Hej då!